melodi nummer ett, Elin Lanto med Money. I want money, money, I want thousand of the money. Show me what it takes to be a real rich, rich. I want money, money, I want thousand of the money. I deserve every penny I can get. Köpings egna Elin Lanto med Money. Nu så tar Christer Björkman emot henne bakom scenen. Ska vi se vad de har att säga. Kom Elin, och nu har du öppnat hela Melodifestivalen. Hur är pulsen? Pulsen är hög. Oj, hur nervös var den? Ja, men det kändes bra, jag var ganska lugn innan. Men nu är det lite skakigt. Härligt, men hur gjorde du med hatten? Alltså du slängde av den på den sidan och sen plockade upp den 15 meter. Såg ni inte när jag sprang bakom och hämtade den? Nej, det var lite trolleri där. Lite magi. Gå ut och rösta lite nu.